Vart har allting tagit vägen? Vart? Vart? Vad har hänt med det? Herregud. Herregud. Jag har glömt allting. Glömt allting. Allting flyter ihop i huvudet på mig. Jag minns inte längre. Vad fönster eller tak heter på italienska. Jag har glömt allting. Glömt allting! Och livet försvinner. Kommer aldrig igen. Och vi kommer aldrig... aldrig att flytta till Moskva. Jag förstår att vi aldrig kommer att flytta. Och jag är så olycklig. Jag kan inte arbeta. Jag tänker inte arbeta. Det räcker nu. Det räcker. Jag har varit vid telegrafen. Nu arbetar jag i stadsfullmäktige. Och jag hatar och föraktar allt jag får göra där. Redan 24. Jag har arbetat i flera år. Och jag har blivit tom i huvudet. Jag har blivit mager. Ful och gammal och ingenting har jag fått ut av det. Ingenting. Och det känns som om jag kommer allt längre bort från det verkliga vackra livet. Som om jag försvinner allt längre och längre bort i någon sorts avgrund. Jag är förtvivlad. Jag är förtvivlad. Att jag fortfarande lever. Att jag inte tagit livet av mig än. Det förstår jag. Jag gråter inte. Jag gråter inte. Det räcker nu. Det räcker nu. Det räcker. Titta, jag gråter inte längre. Det räcker nu.